fan mätt jag är. Fan, det är äckligt alltså. Jag är som ett jävla gödsvin som inte kan sluta äta någon gång. Allting ska bara in. Fan, det är jävla matmissbruk. Folk svälter, här sitter jag. Nej. Man är bara matmissbrukare om man typ gör med japp i byrålådorna och går upp mitt i natten och steker saker. Är det australienskt? Crocodile på. Vill du ha eller? Nej. Jag dricker inte vin. Jag kan inte låta bli att tänka på att jag trampat runt någon aborigine där med sina sandiga fötter. Nej tack, jag äter inte godis. Jag jobbar på Karamellkungen i 6 år. Man fiser i alla lådorna där innan de skickas ut. Det där är ju en myt ju. Inte fan orkar de fisa i alla lådor. Det måste ju vara 100 000-tal. Du vet hur mycket gas man får av att jobba på godislag. Undvik skumbananer och fudge, säger jag bara. Nej, jag håller mig till chips. Jag behöver inga bajsmolekyler i min diet. Tror du inte att chipsplockarna är minst lika nasty? Du, jag har hört att de ollar varje chips. Gå inte att olla chips. Det svider för mycket med salten. Nej tack, det är bra.